Ja, då får vi hälsa er välkomna idag till avsnittet Blandade småbänkar. Och då förstår jag att ni tänker på, vad är det för bänkar som är blandade småbänkar? Är det en diskbänk eller en skobänk eller en köksbänk eller en hyvelbänk, slakteribänk? Man kan aldrig veta faktiskt. Har ni sett här? Orange med svart text. Och nu kommer Karin in där borta. Idag hade vi öppnat, säger hon. Och det gör vi ibland. Öppnar vi upp så vi är välkomna allihopa som vill komma in. Och ibland så kommer in blandade kompotter. För det mesta är det Karin som dyker upp. Jag kör elmoppe först, ja, sen kommer hon farande. Men som sagt, var blandade småbänkar idag ska vi köra. Där Nicke Lilltroll kommer att vara en av ingredienserna. Gusten Grotslukar, som jag själv kallas för ibland. Och sen har vi ju då Kobran som nu har dykt upp här borta också då. Så Kobran, hon har blivit K-bra bättre. Ja, man säger så bra bättre, men jag säger K-bra bättre i handen. Så hon är lite på gång faktiskt, så ska ni få se lite bänkar från henne. Men sen har vi en hemlig gäst på slutet. Och den gästen är inte vem som helst. Återkommer och säger några ord om honom, för det är ingen dålig gäst som vi har på slutet faktiskt. Sen har vi ju många bänkar här i klubben i övrigt. Vi har en tjej som är en av de bättre absolut i Sverige. Och Josef Josefina. Och så har vi någon som är i Sydafrika som är lite halvbra sådär. Som gör ett annat resultat ibland. Nu ska vi se om det kommer in en kobra i bilden. Nu ska ni få se. Jajamän. Ja, du vet, jag är ormrädd. Något så kort och så fatvet. Så när det hugger till då står näsan still, som brukar säga i ordboken. Men häng med oss, det blir blandade bänkar och små bänkar, och sen så kommer det gäst på slutet, så ska jag ta lite prat mer om det så småningom. Så sköt om er bara där ute, vi hörs. Kom igen. Tungt och fint. Kom igen. Kom igen. Ja. Hur bra som helst den där. Men någonstans är det gränser för handen. Jag vågar inte göra det. Men det var singel. Det känns inte riktigt i kyrkan. Det var singelpingel lätt. Det var singelpingel. Och Johan, vill du ha dubbelbubbel eller? Ja, vi får se. Jag hänger med bara på. Johan sa Jag körde på 30 förra gången, så det var en
Åh! Nej, det är lugnt också. Vadå? Inte bara studsa fort. Nej, det var lugn. Ja. Jag behövde inte ens bli rädd. Nej, det var riktigt bra. Niklas är nervös. Han säger att han skulle göra det, eller va? Ja, jag vet. Ja, precis. Ja, ni ser. Det är Lars Hedlund. En av Sveriges absolut bästa bänkpressare genom alla tider. Får dricka lite här för vi kör hårt här på klubben. Det är full fart idag. Han och jag kamperade ihop några år i landslaget. Han var coach och jag tävlade då bland annat 84 i Dallas. Han var ju suverän att ha med sig för han markerade stång så var ingen annan som tog det skulle gå i närheten. Den här bilden ni ser här, den är tagen 1990 på VM i Örebro där han kom spacerande i kostym och det tyckte Björn att vi skulle ställa oss mage mot mage. Och ni ser ju att jag ser ganska liten ut jämfört med den giganten. Det var roligt också för när vi värmde upp, jag kommer ihåg någon tävling i Norge som han var med, så värmde vi upp vid övriga då. Säg att jag bänkade 2.40 eller 2.45 eller något sånt där på den tävlingen. Men Lasse ville värma upp samtidigt som vi andra värmde upp. Och då körde han en tia, studstia på 300 i bänken. Studstia på 300. Det tyckte han var mysigt också att få glänsa lite grann. Det var han väl vunt. En av världens absolut bästa bänkpressare genom tiderna. Gick bort tyvärr. Allt för tidigt. Du kommer också få se ett litet bänkklipp från honom på 2.70 från någon tävling här så får ni ha lite smakprov oss på bänkgiganten Lars Hedlund. I övrigt, tack för idag och så på återseende. Vi kör fortsatt.